Hej och välkomna till en helt nytt avsnitt av MFB. Och idag ska vi spela in Gissa fotbollsproffsen. Och i denna video så är det bara MFB som är inkluderade, utan det är även Dopest och Adidas. Varför Adidas? Det är för att VM börjar närma sig. De har kommit med den nya kollektionen som heter Aldrig Hela Pack. De är helt galna, de har skor och en boll i den som är helt fantastiska som ni ser på videon. Rihla på arabiska, det är en resa. Yani, jag tror med de här skorna, brorsan, jag kommer skjuta bollen på en galen resa in till krysset. Och i dagens avsnitt så har vi tre jurymedlemmar. Hassan från MFB. Han äter mycket men ändå han är smal. Han springer fast i slow motion, brorsan, den här människan. Han är allt och inget, brorsan. Det är Hassan Machiavelli. Den andra jurymedlemmen är ingen annan än Musti från MFB. Brorsan, han är faderfigurer. Hans son, inshallah, det kommer bli som Haaland. Om inte, då det bara skicka honom, brorsan. Det bara skicka till handboll eller någonting. Och den tredje jurymedlemmen, det är förorternas stjärna, förebilden, ingen annan än M9, a.k.a. Martin Matumba. Sist men inte minst så har vi världens snyggaste programledare. Han är snabb, han är stark, han har tre olika kort, röd, vit och gul, brorsan. Han delar ut dem som ingenting, brorsan. Det är Josef Jawad från MFB. Det betyder att det är stora grejer, brorsan, det är stora grejer. Tyst! Tyst! Jaha, du är domare idag. Och för folket, vi har en hemlig gäst. Och jag vill att nu, byt den här kameran nu. Bam, bam, pff. Aj, aj, aj! Vad är det för hemliga, mannen? Aj, aj, aj! Ja, mannen! Aj, tillbaks folket till nyheterna. Och vi ska köra Gissa fotbollsspelaren. Det här, brorsan, det är tillsammans. Ni ser vi alla, vi har på oss. Adidas, Adidas, inte Adidas. Let's fucking go! Inte Adidas, brorsan. Det är Adidas, det är äkta, inte från Irak. Come on, come on. Come on, we're out here. Och grabbarna, juryn här, de ska hitta den riktiga fotbollsspelaren. Fotbollsproffset. En. Ett fotbollsproffs. Ett. Och då är det ingen som har spelat FIFA sådär. Ett fotbollsproffs. Tung. Och hur vi ska definiera fotbollsproffs, det är genom att man lever på det, helt enkelt. Man lever på det. Ingen korpen eller man lever. Nej, korpen får inte lag, om inte folk åtsar. Så lycka till, grabbar. Ni regler, snabba regler, ingenting med namn. Ja, ni får fråga vilka fotbollslag och inga det riktiga namnet. Okej, okay. vi kallar dem för siffror. Becho, Begre, Alihom, let's go, champ. Mitt namn är ett, nummer uno. Jag har kört fotboll i 15 år. Mitt drömlag är Liverpool. Vilken position kör du? Vänsterytter. Är du vänsterytter? Ja. Hur lång är du? 1,85. Okej, jag köper det där. Vart står vänsterytten? På vänster sida. När någon ber dig skära in, vad betyder det? Det betyder att jag springer in mot mitten. Men om du står på vänster sida, men om personen är motsatt sida, du är höger, varför ljuger du? Va? Okej, nej, nej. Är du vänsterfotad eller höger? Jag är vänsterfotad. Om du var höger ytter istället, hade det varit någon skillnad? Ja, det hade varit skillnad. Varför? För att jag är vänsterfotad och jag passar bättre på vänster. Jag är också vänsterfotad. Va? Jag kan spela, när jag spelade det var SS. Vet du vad det är? Överallt fram. Superstriker. Super forward. om man är vänsterfotad som vänster ytter, har man lagt dig där i positionen bara för att du ska inlägga? För du kan inte skära in. Du är inte högerfotad. Nej, alltså det är för att jag är teknisk och kommer fram på kanten. Okej, du är teknisk. Kan du visa oss en fint? Absolut. Vill ni se fint eller trix? Kör en trix. Fint och sen trix efter. Jonglera med bollen. Fint och sen trix. Ej! Okay. Har du 2-3-60 där då? Applåder. Det började dåligt. Det är kallt. Den första kan du göra den igen. Vi såg inte den ordentligt. Vad är det där, bro? Det där är kroppsspin. Jag får se den igen. Det här var sjukt. Bro, det är som att någon glidtacklare hoppar över hans ben bara. Alltså det där är det du lurar med kroppen, att du ska vara snabb men du är seg. Fattar du? Det är riktigt sån här. Den var fin alltså. Okej, okay, bra. Du får den. Tack, tack. Kolla, det var bra jobbat, nummer ett. Du kan gå vidare. Jag är nummer två. Jag har spelat fotboll i 17 år. Mitt drömlag är Real Madrid. Galacticos. Vilken position spelar du? Anfallare. Jag visste. Hur många mål gör du per säsong? 15, 15, 20.
När börjar säsongen? I mars. Varför mars? Det börjar i mars. Vad ska jag säga till dig? För du är min födelsedag! Nej, du har köpt den! Men är du den forwarden som springer bakom eller den som möter? Vad menar du springer bakom? Springer bakom vad? Alltså springer, du den där, är det Giroud yani? Du bara går och möter boll hela tiden eller du springer bakom? Ah, springer i djupled? Ja. Bollar lite blandat, djupled, kommer och möter. Bro, när du spelar FIFA, okej, okay, och du ska lägga en djupledspass, vilken knapp är det? Fyrkant. Nej, walla, det är fel. Walla, du har fel. Vad är det för kontor? Det här är ingen fotbollsspelare, ej. Jag kommer rösta ut han. Kanske inte att spela FIFA, kanske inte att spela FIFA. Han är forward, det är fyrkant. Nej, trekant, den där uppe, det är trekant. Spelar du Pro Evolution, eller? Trekant. Nej, bro. Det är trekant. Inget sånt, Bram. Nej, det är på riktigt. Han låter läst matte, han kan inte de här figurerna, Bram. Triangel. Nej, bro, du kan säga trekant, Bram. Nej, walla. Okej, det är lugnt, Bram, du kommer undan. Vet du vad Gaucho är? Ja. Ska jag visa? Ja. Aj, applåder! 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 Vad brukar den här, vad heter den här fotbollsspelaren? Som gjorde Gauchon? Ronaldinho. Okej. Det finns den tjocka Ronaldo. Ronaldo L, vad heter han? Fenomeno. Okej. Jag kan det där, ja. Vilken fotbollsspelare är hungrig på plan? Haaland. Va? Haaland. Nej, Bram, det är han som beter den där sonen, ja. Haaland. Haaland, han vill göra mål. Hela tiden mål. Hungrig efter mål. Har du spelat någon annan position förutom forward? Ja. Vilken då? Högerytter. Mittfältare. Högerback. Högerback. Högerback? Högerback. Vad är det där vi är? Vad är en släpande nia? Han är lite bakom. SS. Som du sa, SS. Super speed. Second striker. Jag var superspin. Det är samma lag här. Inte man, walla, jag skickar ut dig, det räcker. Vi går vidare, walla. Jag heter nummer 3. Tjena, mitt namn är 3. Jag har lirat fotboll så länge jag minns. Jag har alltid varit superduktig. Du, walla, den här, han ser läskig ut. Jag ser vilken position? Forward. 10. Vadå? 10. Tia? Absolut inte, det här kan du visa oss något med bollen direkt? Om du är en tia, du visar oss direkt med bollen. Absolut, vad vill du se? Vadå? Vad vill du se för något? Gjorde runt! Gjorde runt, eller? Han leker, han är minus där, han rör sig sådär. Okej, han gjorde insida, gjorde runt. Ja. Ah, nej, det är dåligt gräs. Den här, walla. Vad är tia för någonting? Center offensiv mittfältare. Bro, bara av att du har en siffra, är du i en viss position eller? Är det du som är tränaren eller? Hey, Hassan, nej, det är en fråga, är det så? Akta dig, bram, walla. Om du är tia. Ja, om jag är nummer 66, vad har jag, bror? Det finns ingen nummer 66. Okej, jag har en fråga. Om du sitter på bänken, avbytar bänken, kan du få rött kort? Självklart. Bror, Gattuso, bram. Var är man rött kort, bror? Han är duktig, walla. Jag är lite orolig. Okej. Cristiano Ronaldo, när han skjuter sina frisparkar, de kallas för någonting. Knuckleball, eller? Okej, David Beckham, du vet vem det är, visst? Självklart. Okej, han gjorde en speciell grej när han tog frispark. Vad gör han? Vad gjorde han? Backa bak. Hur många steg? 3. Nej, 2. Okej. Hur många assist gör du per säsong? Nej, 8 assist, 10 mål. Senast. Det är ingen 10, bro. Det där är höger bak. På bänken, bror. Men bror, det är mer än vad du har gjort nästan alla dina säsonger, Bram. Okej. Det är mer än vad du har gjort nästan alla dina säsonger. Hej, walla. Det här är fotbollsspelare. Hej, walla. Det är fotbollsspelare, jag är skitkastig. Walla, om du har... Hej, domar! Domar! Var, bror, var check då? Är den inne? Var check, de ska kolla Martins statistik. Okej, bror. Var det en ny grej i fotbollsvärlden? Mm. Vad står var för? Jag vet inte vad det står för, men jag vet vad det är. Virtual artistic reality. Assistance, bror. Det måste vara assistance. Ja, walla, nära. Hur många timmar innan match kan man äta mat? 3-2 mellan där. 2-3 timmar. 2 timmar innan. Varför får man inte japp innan match? Japp, alltså betyder det lika. Bror, jag är ärlig, det dödar min hunger, bror. Dödar hunger? Man sa så till Ronaldinho, jag har alltid vetat varför äter man inte innan matchen. Okej.
Jag vet inte. Det är mycket testo, det är viktigt. Det är mycket testo. Voilà. Det är viktigt, voilà. Annars Nadine, jag tror han skulle knocka alla spelare som vi tacklar här. Men han skrattar och han går vidare, bror. Han är smart, bror. Okej, när du spelar, använder du järndobbar? Nej, alltså... Ja, helst inte för det väger mer. Jag vill vara kvick, jag vill vara snabb. Så fort som möjligt, mina första attack. Okej, det är bra. Vi går vidare. Vi har stannat för mycket på program. Jag heter nummer 4. Jag har spelat fotboll i 10 år. Snabbaste kantspelaren ni har sett hittills. Drömlag, Real Madrid. Vilken position? Jag är kantspelare. Jag kan även spela i mitten. Och forward. Vad är det för spelare, bro? Du kan spela överallt. Okej, vilken... Okej, vilka fot skjuter du med? Jag är 2-fotad, bror. Okej! Nej. Okej, det finns... Då visar oss nu hur det är med både höger och vänster. Ja, valla, kör. Ser du? Bror, det där är svårt. Var inte kaxig, jag fotar sig till mig. Vad händer, bror? Den Belé, bror, vad händer? Kör. Okej. Jag kör, valla, du godkänt. Nej. Han är högerfotad. Du är höger mig. Varför är målvakten rädda för vänsterfotade spelare? Vilka målvakter rätt för vänsterfotade spelare? Alla. Säg vem. Bror, Dida han var det. Ja, lite mer udda. Du är flera högerfotade än vänsterfotade. Kan vara det. Du nämner en målvakt som spelar före Kristus Bram. Dida Bram. Håll om de inte vet vem Dida är, vi slänger ut om nu. Okej. Varför är vänsterfotade fotbollsspelare sämre på höger än vad höger är med vänster? Uff, jag kan bara tala för mig själv. Jag är 2-fotad, bror. Jag tror det är bara en hjärna som funkar på vänsterfotade. Det är därför. Vilken position föredrar du då? Om du kan spela på alla, vilken föredrar du? Jag föredrar vänster ytter. Varför? Jag skjuter lite bättre med höger än vänster då jag kan göra inlägg och skjuta. Svårt för backen att gissa vad jag håller på med. Ah, okej, bror. Du sykar folk. Kan vi få se målgest, jag ber dig? En målgest? Din målgest. Min inte målgest. En, din. Jag är bara här. Jag pratar med fötterna, jag ser inte så mycket, jag ser tyst på folk bara. Varför gör du så? Okej, vänta! Nej. Om du har spelat, låt oss säga, du har spelat för Dortmund. Okej? Okay? Mm. Och sen du flyttar till Bayern München. Gör du så mot Dortmund, mot dina egna gamla fans? Uff, jag tror inte jag hade gjort mål mot mitt gamla lag. Jag hade hellre gjort en assist, bror. Walla, en fotbollsspelare hade aldrig gjort det där. Exakt. Walla, det där är fel. Bro, det där är inte. Okej, vi ser så här nu. Walla, vänta. Här, vänta. Den här, vad du gör den här. Walla, jag kommer att sluta här. Om ni ligger under 8-0, gör du ändå det här? Bro, inte 8-0, bror. Bror, ändå det här. Bram, det är 8-1, bror. Det spelar ingen roll. Bror, det är VM. Det är final. Ni kör hemma i Sverige, vi säger, okej? Okay? Brasilien har gjort så här med er. 13-0. Det är sista minuten. Gör så här, eller? Walla, jag går ut. Ända kan jag gå ut. Vad säger han, bre? Nej. Det där var det bra. Vi kan gå vidare. Walla, jag håller mig på nummer 3, sanningen. Hallå. Gör du också så här? Aldrig. Jag är nummer 5. Jag har spelat fotboll i 10 år. Drömlag, Chelsea. Okej, okay, det är tjej! Okej, okay, nice! Mycket bra. Det heter Marta, va? Vilken position spelar du? Målvakt. Är du målvakt? Vad heter Sveriges landslags målvakt? Vem menar hon som har varit eller hon som är nu? Hon som var och nu. Hedvig Lindahl, Jennifer Falk. Vad heter hon? Jennifer Falk. Jennifer Jackson Falk. Clark. Hjärtinfarkt? Nej, vad sa du? Jennifer, valla, vad menar du, Bram? Domaren aktar dig. Om du är målvakt, ska man ha händerna bakom bollen, eller vad heter? Bram, det där ser fel ut, valla. Nej, när man får bollen. Vet, jag brukar, förut, jag kommer ihåg att de sa att man skulle ha händerna bakom bollen. Tummen, som ja. En trekant. Det är trekant. Jag vill skjuta straff på dig. Det skulle vara det roligaste. Va? Ey, du är bajs alltså. Wow! Ska vi rösta ut honom? Vad är det där? Nej, det var test, va? Det var test, bro. Du blev nummer 4, va? Visst, du fick ont i foten. Vilka tjona, alla. Målvakt, bra räddning. Du kan ju aldrig säga vad jag ska skjuta. Jag vill köra en psykisk grej. Jag tror inte du är fotbollsspelaren på grund av det där. Det är fel. Du pekar så där och sen han. Oh, nej, kolla, hon är målvakt. Hon verkar vara rutinerad för att målvakten brukar alltid prata med fotbollsspelaren innan de skjuter. Du ska skjuta där, va? Okej, målvakten. När det är straff. Vart är det du ska börja stå? Bakom linjen. På linjen. Jag börjar bakom linjen för det är ju en ny jävla regel nu. Okej, men sen när jag börjar springa mot bollen, vad får du göra? Jag får inte gå framför linjen. Du får inte. Bara på sidan. Får jag stanna upp när jag skjuter?
Ja. Okej. Okay. Men du måste fortsätta röra sig. Det är en mot en situation mellan mig och dig. Du går fram och jag går mot dig obviously. Du vet att jag ska chippa. Hur gör du för att undvika det? Hur sitter du alltså så här som målvakt? Hur jag ser ut? Ja, alltså, jag står upp så länge jag kan. Så du går aldrig ner på så här mot... Man står ju så här liksom. Okej. Okay. Vet du vad? Jag ska ge dig en KO-fråga nu. Okej? Okay? Ja. Hur tar man ut målvakten på FIFA? Om inte du kan, du åker ut. Tyvärr bra, alltså. Mycket. Det går inte. Triangel. Disqualified. Hey, domman. Nej. Trycker du triangel eller vad gör du? Men snälla, är damfotbollsspelare? Vem fick guldkort? Vem fick guldkort, bra? Vad är det du skriver, bra? Är det X-moms eller? Vad är det du skriver? Vi kan gå vidare, bra? Okej, ja. Hej, jag heter Sex och jag har spelat fotboll i 16 år ungefär. Mitt drömlag är AC Milan. Nummer 6, är du också målvakt? Nej. Vad kör du? Är alla tjejer målvakter eller? Lugn där, lugn. Nej, jag är striker. Jag är inte sån här, du tar bilar på dig. Ah. Jag förstår. Jag är striker. Okej, striker. Inte SS. Strike first. Nej, striker. Okej, okej. Vad ska en striker ha för humör när den går på fotbollsplanen? Ni pratade om hungrig innan. Hungrig. Hungrig, okej. Okay. Ja. Kan du visa mig bort på foten om du ska skjuta friskott? Alltså, du driver med mig här. Kolla, hörde du? Du driver med mig. Det är klart. Det här är så självklarhet för henne, förstår du? Ja, men jag tänker så här, du ställer såna frågor till mig. Ja, men jag vet inte vem du är. Ah, okej. Okay. Okay, jag ska säga en grej. Säg. Ni ligger under 5-0, ja. Okej? Okay? Sen det finns en skitäcklig spelare i motståndarlaget. Hon tåpajar på din målvakts huvud med flit. Du vet nu det är med flit, vad gör du? Bra fråga. Du knockar henne. Jag hade velat, men jag hade inte gjort det. Ändå. Ah, ja, play, vi har ju fler matcher. Fair play. Hur många mål gör du per säsong om du får det? Alltså det beror på. Det kan vara allt mellan 18-22-ish. Okay, någonstans där. Du vet vem Zlatan är, visst? Ja. Har sett den här när han skjuter upp bollen så han låter den landa här och den stannar där? Ja. Kan jag få se den? Jag kan inte göra den. Varför? Du är striker. Jag är striker men jag kan inte göra den. Jag är ärlig. Okej, men jag kan göra annat. Du måste vara dubbelfotad, eller hur? Nej, jag är högerfotad. Okej, kan du göra något trick som vi inte har sett idag? Ja, säkert. Ja. Jag är lite osäker. Ja, det där är bra. Ja, det är säkert. Jag är typ bäst i Sverige, men säkert. Nej. Men jag har sett det bästa idag, känns som. Ska jag göra en enkel? Kör, nej, gör vad du vill. Har du som striker en viss kost du måste följa? Nej, jag tror de flesta har samma typ av kost. Janni, kan du äta en Big Mac? Nej. Varför? För att det är inte bra. Det är inte bra mat. Om du får en riktig begrillen, det går bra. Det beror på. Nej, jag gör inte det. Okej, du gör inte det, va? Nej. Ja, vad är det här för liv, ja? Varför vill ni bli fotbollsspelare? Bra fråga. Du får ett erbjudande av Real Madrid. Massor med pengar. Du är ekonomiskt oberoende. Nej, förlåt. Helt fattig, menar jag. Du sitter bara på bänken. Ah. Men du får träffa alla de här tjänsterna. Eller du spelar typ Qatar. Saudiarabien. Och då är du miljonär. Vad väljer du? Det beror på. Where's the passion? Vart är passionen för fotbollen? Nej, det beror på hur gammal jag är. Har jag nu. Okej. Nej, jag hade nog spelat Real Madrid. Real Madrid? Ja, lätt. Hade du varit på bänken? Ja, jag hade gjort det. Det är bra, man ska sitta där! Aldrig! Vad hon säger, det är fälla bra. Markera, jag sitter här! Okej, kan du säga till mig, vem är världens bästa kvinnliga fotbollsspelare idag? Idag, det är en tjej i Barca, just nu. Det är en tjej i Barca? Ja. Va? Är det inte Marta fortfarande? Nej. Vilken Marta är ju? Marta, Alexis någonting. Okej, okay, vem är topp tre då? Alltså topp tre, det är Alexis och sen det finns två andra.
Jag vet faktiskt inte exakt. Är det inte någon från Tyskland? Ja, det här var inte bra. Jag borde veta. Jo, nej, nej. Hjälp mig. Vilka vann VM sist? Morgan Freeman också. Ja, det är Morgan Freeman också. Han är Morgan Ultimate Team, alla. Det är en livsfarlig grupp. Morgan Freeman. Se Morgan Freeman. Se Morgan Drinkwater. Det är bror, drink beer. Det är bra. Nummer ett, bror. Vet du vad jag vill se av dig? Vad var det du var? Du var forward, visst? Nej, vänster ytter. Okej? Jag vill se dig från vänster ytter träffa ribban. Vad är det där, bram? Vad är det här för hopp innan du skjuter? Va? Det är... Nej, omöjligt. Alltid, här, alltid. Här kom, måste vi visa. Vi visar. Vad händer, bror? Jag lovar, det funkar. Nej, det är många mål. Det är många mål så. Vi visar. Kolla proffset. Exakt så, fin form. Ja, det kanske funkar för dig. Ge han en tillkast. Wow, jag vet, han får en tillkast. Kolla på skottet, det är det som räknas. Vadå? Det var skottet som räknades. Ja, det är bra, men mitt skott var lite finare tycker jag. Men jag som anfallare var bra på att dribbla till exempel, jag hade också dåliga skott. Men du är inte med. Lek, bror, du är fucking proffs. Jag är inte proffs. Du är proffs. Hela jag var proffs, jag spelade A-laget, Sollentuna, vad menar du? Punkt 2, bram. Bram, vad fuck är det, ja? Kan du dribbla åt mig sådär? Kan du någonting? Jag kan dribbla. Kan du dribbla här, dribbla bra. Ska jag dribbla också dribbla, nu? Bra. Om du kan dribbla, dribbla bror. Visa dem någonting, bra, vad händer? Bror, visa mig. M9 bra, min orten, vi kallar han dribblaren bror. Hovaren bror. Visa det du är bäst på. Kör, visa det du är bäst på. Ja, nu tänkte jag är back bra. Okej, jag är back. Kör. Jag brukar köra simpel bara, jag behöver ingen mer. Okej, kör. Jalla, nu ska jag dribbla mig, yani. Oj. Han var snabb alltså. Walla här, jag vet vad vi ska göra. Hey, får jag möta han på ett tävling? Alltså den som springer snabbast? Ja, vet du vad jag vill? Varför? Kolla, jag vill veta om han är snabb. I fotboll, han är bäst inte bra. Kolla här bra. Jag ska syna. I fotboll, det är jättemycket skådespeleri. Okej? Okay? De gör den här. De gör så, bror, och de skriker aj. Jag vill se dig nu. Någon har kommit glidtackling mot dig. Och sen du ska skrika ah. Hur gör du? Hur hoppar du dramatiskt? Visa mig. Jag hoppar inte dramatiskt. Ja, du gör inte det? Nej, jag brukar inte. Du har inte tränat på att du ska fejka och så att Shono får gult kort, rött kort och du får frisvagn. Nej. Det där jag är bara tror du är en revisor eller du pluggar på KTH eller någonting. Ja, jag tror inte du är en fotbollsspelare. Bro, de har hämtat dig härifrån, här någonstans. Walla, jag tror inte. Den där formen, bram, jag tror inte. Jag är proffs. Bram, han är proffs. Josef, det här är en forskare. Walla, han jobbar på Karolinska institutet, bram. Det här är ingen fotbollsspelare, bram. Fotbollsspelare, de ska kunna, bror. De ska kunna hoppa och sen skrika, de har ont. Det är det jag tycker. Okej, men vad tycker ni? Rätt kort eller? Jag tycker två bollar han ska försöka skjuta ribban. För han tar på nästa, bror. Nej. Jag är klar med ettan. Jag är klar med ettan. Ja, jag är också klar. Walla. Oj, du är tjock äcklig, walla. Du är som den italienska flintsdomaren, bror. Nummer två, bror. Bror, nummer två. Kan du fejka en skada? Colina. Fejka? Filma, du menar? Ja. Ja. Är du duktig på det? Ja. Vill du visa mig en? Men någon måste ta bollen. Tänk, du har bollen nu och Josef, du ska allesans glidtackla han och säga vi ser hela grejen. Kör. Och det ska vara med ljud. Jani bror, du ska skrika. Okay. Kör. 1, 2, 3. Bror, du man har inte hört någonting. Bror, du måste rulla mer. Vänta, måste va? Rulla mer. Kör om. Skrik. Men du måste kasta runt dig, det är så de gör alltid. Det är på riktigt. Nej, jag tror inte på det där, alla. Okej, nu när Shono med verktygslådan ska komma. Vad är det de lägger på ditt ben? Tillfällig smärtstillande? Han skadar sig. Strömavbrott. Strömavbrott. Kolla, han lurar domaren. Nummer två. Alla, det var bra gjort, alla. Nummer två. Om man blir skadad på fotbollsplanen nummer två, får läkarteamet hoppa in direkt? Direkt? Ja. Domaren måste säga att han kom. Hur gör han med händerna när han säger kom? Med en hand eller två? The Rock, bro. The Rock. Nej, han gör så, bror. Han gör så, bra. Han var The Rock. Bror, han gör så. Men han har visit people här. Okej. Och vad gör han när han säger kom inte? Gör han så, eller? Nej, han säger ingenting. Ingenting? Nej. Hey, bror, vad är det värsta du har sagt till domaren? Alltså, du vet, la, din mamma. Okej, då jag godkänner det. Nej, vi går till nästa. Kan vi skjuta tre stycken i ribban? Tre i ribban?
Jag tycker att ribban definierar fotbollsbra som jag kan göra det, absolut. Ja bro, nej men det är träffsäkerhet. Ja, valla, valla. Okej, bra. Skicka en till boll, skicka en till boll. Det var inte den här med styrkad vedare. Det där var man siktar i alla fall. Bro, kan vi få en Quaresma eller? Jag vet, men vi ska göra ribban, ja. Skjut bara. Skit i ribban. Jag vill bara se Quaresma. Quaresma? Ja. Oj, oj, oj! Det var bra, valla. Har vi någon golden buzzer här, eller? Hey, det här var bra. Valla, gillade dig, nummer tre. Nummer tre just nu i mina ögon. Wow! Wow! Ja, damn! Var det något ni funderar? Vill ni se någon fint? Någonting? Nej, bro, nej, det är bra, det är bra. Du kan... Jag kan visa en fint alltså. Kom, kom Martin, jag ska göra på dig. Vill du komma eller? Nej, det är bra. Nej, han är helt säker, bror. Okej, bror. Det är dags, man! Det är dags, man! Ola, jag ska sluta. Ola, förlåt. Mina grabbar skrev till mig, bror. Bra, nummer tre. Jag syns här då. Okej, för en grabb i Sverige, yeah. Vad är den högsta drömmen i fotboll? Vadå, det är väl samma dröm för alla i världen, eller? Nej, men Jani, är det att spela i Premier League? Är det att spela Champions League? Nej, bäst i världen, bror, inget. Bäst i världen? Ja. Men tror du kan göra det om du stannar i Sverige? Alltså, kan och kan. Jag ser mig själv som bäst. Come on. Sen vart jag spelar, det är inget med det att göra, bror. Träffa ändå inte ribban. Ja, jag träffar inte ribban. Jag kan träffa ditt huvud om du... Sanningen, bror, den attityden, det kommer inte vara långt. Alltså, sätt dig bara, gå vidare då. Det här, det påminner om Anelka, bror. Anelka, det där attityden förstörde hela hans karriär, valla. Ibra har också attityd, man klarar sig bra. Ja, men Ibra är världens bästa fotbollsspelare. Vill ni gå vidare eller ska jag göra en film? Nej, nummer tre, du är klar. Okej, vi ses här. Ballon d'Or i år, vem vinner? Ballon d'Or, men du menar från förra året eller? Ja, alltså... Ey, varför garvar du, bra? Ballon d'Or som kommer nu, vem vinner? Man ser nyss, säsongen startar nyss. Är det så, eller? Ja, du sa, bro. Jag vet, jag testar det bara. Men vem vinner Ballon d'Or som kommer nu? Yani, för den här säsongen som kommer? Ja. Enligt mig, jag tycker Haaland, bro. Okay. Haaland, ja. Haaland? Ja. Ja, det var sjukt. Ja, jag hade gett det till Ardi direkt alltså. Vadå? Ardi, jag hade gett det direkt. Ey, valla! Bro, vi kan gå till nästa. Vi kan gå till nästa. Vi kan gå till nästa. Sänger in i McDonald's. Okej. Vilket lag spelade nästa i? En gång till. Vilket lag spelade nästa i? Nästa? Ja. Milan. Och Iniesta? Iniesta? Barca, bror. Och Iniesta? Det är bror, vad bra. Det är sant, bror. Du har rätt, valla. Okej, okay, jag vill ha Sveriges veteranen topp. Alla tre spelare. Sveriges topp? Ja. Bäst i Sverige? Forward. Ja, ni snackar vi landslaget eller landslaget, allsvenskan? Bro. Landslaget, mikrofon måste ha en mikrofon. Landslaget. Isak, Quaison, Forsberg tycker jag är bäst. Forsberg, han är galen. Han kan dribbla. Kulisensi, det är bara bänkans. Ja, Dejan, jag glömde Dejan. Han hoppar in där också emellan. Okej, vad har Dejan för smeknamn? Dejan? Ja. Jag är inte kompis med Dejan, nu ska jag veta vad hans vänner kallar hans smekna. Han är Dejan. Kompis, man. Jag säger Dejan, bror. Vad betyder det? Han spelar inte i landslaget? Dejan. Visst, vad händer? Bra, valla en person på det. Vadå, spelar du med en landslag? Ja, bram, men inte bram, bram, nej, bram. Det är Team Adidas, bram. Hela vägen, bror. Gang, gang. Bror, vad händer? Bram, valla. Okej, Adidas. Vilka sponsrar, vilka fotbollsspelare sponsrar Adidas? De så här bästa spelare. Vilka som de sponsrar? Ja. De sponsrar Messi, de sponsrar Mohamed Salah. De sponsrar Toni Kroos. Vi har hur många som helst, hur många ska jag säga? Du bara glömde Benzema snabbt. Mikrofonen är bra. Mikrofonen är bra. Och KB9 också, Karim Benzema. KB9, Karim Benzema 9. Vilka vann Champions League för året? Real Madrid, bro. Är du Real fan? Ja. Hur många Champions League har Real vunnit? 14, bro. Nej. Jo. 14 senaste, bror. Sluta. Är det din dröm att spela Real Madrid? Bah, jag vinner hellre en Ballon d'Or än att spela i Real Madrid, men... Ballon d'Or? Vad säger du, bror? Du är Louis Vuitton, eller? Ah, vad är det? Han frågar mig drömmen, eller hur? Vilken svensk i guldbollen? Vem vann senaste guldbollen? Uff, ingen aning, brorsan. Ja, det där skulle du kunna. Okay. Det var Zlatan, bram. Ja. Zlatan har vunnit en 10 miljoner gånger nu, bror. Det var försvaret. Vi kan gå till nästa, eller? Vi går till nästa. Bro, jag är säker på en person just nu. Jag säger så här, grabbar. Det är nummer tre alltså. Kan du säga, vet du, damlandslagets backlinje? Damlandslaget? Ja. Vad fan är det? Hanna Glas? Ja.
Malena Andersson. Singet passar. Det skulle kunna, det beror på lika grejer. Sembrant mitten, Jon Andersson på vänsterkanten. Var spelar Hanna Glas? Bayern München. Ja, sen det finns så. Och vad heter hennes syster? Spegel eller? Walla, hur kan man heta Glas? Det går inte. Hur kan man heta Glas? Bro, du är i klassen. Glas? Bro, vad säger ni, walla? Kan vi ta ett glas eller? Ska vi ta ett glas? Ska vi ta ett glas? Efter jobbet, sen bara ta henne, bro. Nej, det ska jag vara. Hon är säkert skitbra. Bayern München, det värsta grejen. Världens bästa back, typ. Sveriges landslagsmålvakt, vad heter han? Vem är det som står? Är det Nordfält eller? Nej, hos männen. Hos männen? Ja, Olsson. Robin Olsson. Sa du Gudetti? Vad säger du? Alltså, Robin Olsson. Ja. Vilket lag köpte upp honom? Uff. Var väl i Premier League, va? Ja. Var det inte? Jo. Vad heter de? Cell. Cell? Svarar inte, jag är damfotbollsspelare, snälla. Ja, det är sånt. Okej, okay, brukar du spotta på dina handskar? Ja. Varför? Det är bättre grepp. Okej. Okay. Om du ska skjuta in sparkar, lutar det framåt eller bakåt? Bakåt. Vänta, du går uppåt. Fattar du? Okej, det var en målvakt i Chelsea som skadade huvudet. Vad hette han? Damfotbollsspelare. Nej, det måste du veta. Det måste, målvakt måste veta. Jaha, du menar, det är ju länge sedan. Peter Cech. Ja. Aha, men han sa inte det, va? Alla nej, det är fel. Bro, en målvakt ska veta vem Cech är. Ja, alla går inte. Du menar med hjälmen? Ja, exakt. Bro, hon sa lite sig bakåt när man skjuter i sparkar. Den är ganska viktig, alltså. Ja, den är viktig. Hon sa lite sig framåt också. Ja, det är väl du, alltså, ja, hon funderar om, eller? Bror, är det en fotbollsspelare eller flera? En fotbollsspelare, bra. Vad händer? Ja, nummer tre också bra. Vi kan gå till sista. Bror, det är mellan de två, alltså. Är det mellan oss två, kan okay, jag? Nej, mellan nummer fem och tre. Du var forward, kan du skjuta tre stycken i ribban? Nej, direkt tre, hon gick upp direkt på Gud. Kan alla flytta så att de ser bra? Okej. Okay. Oh, bra form! Okej! Okay. Det var nära. Nej, det var bra. Den nära skjuteringen har det. Du missade. Okej, där. Ah, lite till. Nära, nära, nära. Det kommer att dra lite fort så det kommer att gå över målet. Så då vi kommer att se att det är ingen forward. Men du gjorde det med flit, för han sa det, jag vet. Du är duktig, men du kommer ändå inte. Jag kör för mycket ribbar. Guys, nu när jag har frågat alla. Vill ni ha en sista chans med ettan? Vi tar in honom. Nej, jag vill, sista chans. Vill du? Nej, jag säger för er skull. För er skull, jag Hassan. Bro, om du hämtar in ettan, jag kommer ta ut han lika snabbt. Det är det enda som kommer hända. Bra, ge han en chans. Bro, Shono är en forskare. Ge han en chans. Kom, nummer ett, kom. Bro, han är kanske forskare i fotboll. Bra, han är... Bro, det är revisor, bra. Nej, bra. Nej, men kör. Bra, det finns fotbollsforskare. Här, säg igen. Ni kommer ångra att ni tog ut mig. Akta er. Kolla. Hej. Hej, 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 hej. Vad gör han, Walla? Jag ser till, ni kommer ångra er, grabbar. Kolla. Men det här är en trix, bro. Det här är en trix. Han kan göra trix, bro. Det finns ingen trix där i Sverige, Walla. Det betyder att han är proffs. Kan du skjuta dig? Jag ber dig en till, bro. Kolla, M9. Det här är ingen trix där. Kolla, bra. Nej, vad är det för form, ja! Bram, du har bara tränat på jorden rätt, valla! Vad är det för bajsform, valla? Jag säger det, jag är mer teknisk. Okej. Jag slår inläggen. Varför säger folk när du ska ta ett skott att du ska lyfta upp, alltså, vet du, en höger eller vänster arm när du skjuter? Det är ingen som har sagt till mig att jag ska lyfta upp vänster arm. Det är klart, bro, då får aldrig skjuta, bro. Nej. Jag kör skottet bara. Jag säger så här då. Din position, är den på bänken? Alltså, ska inte ljuga, ibland hamnar jag på bänken, men jag är ändå proffs. Jag gillar dig, på Gud, jag gillar dig. Handboll och fotboll, men grabbar. Musi, det är timeout, bram. Det är dags att rösta, så... Jag säger... Grabbar. Ni har ställt nu alla de här frågorna, ni har fått se skills, ni har fått se skott, ni har fått se jorden runt. Men tyvärr, det finns bara en fotbollsspelare bland de här sex deltagarna. Kolla, nummer tre, han pratar som en blatte. Han är en blatte. Jo, du kan. Ja, vadå, vad menar du? Men just nu, det doesn't ring a bell vem som är, alltså. Okej, men det är dags att börja rösta ut en, one by one. Jag ser det inte nummer ett. Ja, jag tror inte heller.
grabbar, vi är överens, det är inte nummer 1. Ni måste hitta fotbollskrosset, guys. Jag säger det är nummer 3. Nej, jag tror inte. Jag kollar. Jo. Vem annars? Jag tror... Är det målvakten som inte vet vem Chelseas gamla målvakt är? Hon kunde skit mycket. Nej, Bram, du kunde inte... Hon kunde inte ens... Vet du inte, vad hon sa för innan tre fotbollsspelare? Bram, valla, jag tror det är värsta ortegrabben nummer 3. Värsta ortegrabben! Och du har spelat fotboll hela ditt liv som alla ortegrabbar gör. Nummer 2, handen på Koranen, om det är Elanga eller någonting här. Wallah, här är kharab mig framför alla. Ja. Vem är Elanga, bror? Vem är Elanga, bror? Elanga, bror. Han är värst tyngd där. Det är inte Elanga, bror. Okej. Okay. Han väljer att sitta sådär, för han tycker såhär, de här kommer tro jag. Bror, det är inte. Ja, alltså, nummer 2, wallah. Okej, okay, etta, vad händer, guys? Ta bort etta. Nummer 1. Tack, broder. Ta bort nummer 1. Okay. Ta bort nummer 4. 4, okay. Ut. Och ta bort nummer 5, målvakten, eller? Okej. Okay. Så okay. Vi har ortegrabben, vi har SS-tjejen och vi har Elanga. Bro, det här är Hanna Glans. Va? Jag förstår inte, om man bor i orten, man kan inte liv nära sig på fotboll, eller? Jo, alla man menar, alla man kan. Alltså. Bro, Quaison har ju det. Men bro, Quaison är längre än han, bra. Ja, men yani, bro. Jag försöker se att man kan göra det. Okay. Bro, jag är låst nummer 3. Nej, det är inga frågor. Dachen, vi ska rösta! Gabba, okej! Tror ni det är nummer 2? Jag är team nummer... Jag vet inte! Säg Bram! Jag är team nummer 2, kör! Är du team nummer 2? Är du nummer 2? Jag hoppar med dem, men jag säger det 3, okej? Kör! Jag tror bestäm! 2, bror! 2! Nummer 2! Nummer 2! Nej! Nej, jag hoppar! Nej, 2! Okej, så 2 stannar. Alla går ut? Eller? Jag har luggat 6. Valla? Vänta, vi har ändrat. Sista sekunden. Vadå? Tjej kan också leva. Är du på 6? Ja, M9 på 6an. M9 på 6an, Musti. Jag kör fortfarande 2. 2 Hassan. 2an stannar, alla går ut. Tack så mycket. Så guys, det är dags för gender reveal. Så vi börjar med 1an. Ni röstade ut hem först. Vi är 1an, vi knullade. Alla, vi knullade. Ta av dig, berätta vad du heter och vad du gör. Ta av dig. Yeah. Jag heter Viggo. Jag är en fotboll freestyler. Jag sa till dig, revisor. Okej, kör. Det är dags. Okej, förlåt. Trickster. Mitt namn är Aladji och jag spelar inte fotboll längre. Och jag är inte proffs. Okej. Sen vi har 3an. Det är läskigt det här, valla. Jalla guys, tyvärr. Mitt namn är Alex, bro. Bandanade, skirrade, se till att inte pilla bre. Jag sa att det gjort en grann. Jag är inte fotbollsproffset, men jag kunde ha blivit. Vad hände, Kjell? Britta. Forskningsassistent på Karolinska institutet. Nej, på riktigt. Har du stått målvakt för dig? Slutade förra året, spelar i Bayern. Applåder. Tack så mycket. Kör här. Boom, bim, bow. Nej, jag ska. Susanne heter jag. Jag är futsalspelare. Har spelat fotboll. Yes. Före detta. Nej. Nej. Jag ville säga, kan vi inte köra futsal istället? Du, ni hade rätt. Men bra. Grabbar, nu kommer gender reveal. Jag tror det här är... Det här är Gidetti. Gidetti, vad? Gidetti, bror. Så här smart. Ni det här då? Robin Quaison, jag höftar. Den höftningen, okay. Det är dags! Okej, förlåt. Vem? Kulusevski, jag tror Kulusevski. Hans röst, det låter lite som Robin Quaison. Ställ dig upp. Jag vill att du tar av dig allt, inte bara masken. Ta av dig allt. Kort för att vara Robin Quaison. Där, jag tänkte du öppna FIFA-patch, bra. FIFA-patch. Det är FIFA-patch. Vad ser färgen? Tänker nu, du kommer i landslag. Jag tänker i landslag, nu bild, bra. Sådär, han fejlar, så han går in, nu kommer sådär raketer. Och det är Robin Quaison! Ja!
Men det här är fusk ju. Direkt när jag ställde mig upp här visste vem jag var. Alltså direkt. Nej, jag lovar Robin, du är för smart. Jag lovar Robin, sen när du satt här avslappnad, jag bara nej, han är inte så avslappnad. Jag svär. Nej, jag har gått ner i vitt här. Ja, jag har blivit små, jag ska tiga. Jag lovar. Bro, du kan inte ta shinen ifrån oss. Walla, vi vann. Walla, vi vann. Det går inte, bro. Nej, det är bra jobbat. Det är bra jobbat. Det är bra jobbat. Jag vet inte hur. Jag vet inte hur ni listar ut, ass. Jag visste inte hur. Här när jag ramlade, jag trodde jag visade, vet du, visade mitt ansikte. Bro, det var värsta fyllningen. Ni trodde, de här trodde jag var skadad. De bara, ej, stopp, stopp. Applåder. Freestyle, wallah, shout out till dig. Och där såg ni folket. Det här var Gissa fotbollsproffset. Och stort tack till Dopest, till Adidas och till M9, Quaison och hela alla och hela ligan MFB. Mannen, Stockholms fucking arena, mannen. Det är dags, man! Okej, förlåt, jag ska sluta. Vem inte likea, skriv vem ni trodde det var. Läck inte att ni visste era fucking mamma. Ja, i alla fall, like den här videon, kommentera. See you then, bye bye then.